Har Graham Potter precis på väg till Kalmar ikväll. En lång resa. Ni åker idag och åker hem ikväll. Hur är läget? Ja, det är bra. Riktigt bra. Vi har flyg just nu. Direkt till Kalmar, så det är riktigt bra för oss. Sen lite vila efter lunch. Så det är perfekt resa för oss. Så sen vi har förhoppningsvis en bra match. En tuff match i Kalmar. Vi vet att de är starka på deras hemmaplan. Men vi är bra självförtroende efter vinst mot Göteborg. Så nu måste vi köra igen. Så. Ja, ni har inte haft något bra resultat i Kalmar. Två förluster. Är de ett bra hemmalag eller tillfälligheter att ni har förlorat just de matcherna? Ja, det kan hända. Borta match i Allsvenskan, de är alltid tuff. Kalmar är stark på deras hemmaplan också. Men det är en utmaning för oss idag. Förhoppningsvis vi kan spela bättre, kan göra bättre. Så förhoppningsvis kom tillbaka med 3 poäng. Skadade sjukdomar i truppen idag? Hossam, Tess och Andrew Mills. Lite förkyld med Noah, men förhoppningsvis han är okej. Kör hårt. Tack.